Jan, du har det också. Inlägg i debatten här. Jag misstänker att du inte sitter helt utan åsikter. Ja, jag har nästan det kanske. Låt mig bara säga allra först att det är fullkomligt hopplös diskussion att ställa integritet mot upphovsrätt. Alltså, som om antingen har man integritet i detta rike eller också finns det ett upphovsrättsligt skydd. Det är ingenting mer än idiotiskt att föra debatten på den nivån. Alltså, låt oss lämna den arenan. Rent konkret så är det naturligtvis på det sättet att upphovsrätten, om vi går där, den har mött teknikskiften rätt sedan 1500-talet. Samhället får ännu tidigare när det funnits en licens av upphovsrättsligt rättsskydd. Hela tiden, upphovsrätten är teknikdriven. Den har absorberat teknik efter teknik efter teknik. Det är inget nytt att vi nu lever i ett, i den meningen inte något nytt, att vi lever i ett internetsamhälle. Upphovsrätten står inte i någon motsatsförhållande till ny teknik. Upphovsrätten går in i nya tekniker för att förmedla prestationer till förekomstande nya publiker, det är så det går till. Men vill man misstänkliggöra allt det här, och det behöver uppenbarligen Piratpartiet göra, för annars har man ju ingen basis alls för att förstå för sin argumentering. Alltså det finns en sjuk balans i samhället där några små grupper bestämmer över informationsflödet. Det låter ju fasansfullt och föra in det här. Om det vore sant så vore det fasansfullt. Men bortom kökenmödingen och panegyriken här så måste man ändå notera att globalt så finns det en konsensus om upphovsrätt som inte existerar på något annat rättsområde i hela världen. Det är faktiskt ganska remarkabelt. Alltså, i rättsfrågor vet ni kan vara lite olika från land till land, från territorium till territorium, det är det vanliga. Men så är det inte med den här figuren, för den har utvecklats genom teknikskiften under hundratals år. Och den kostymen sitter ganska bra, åtminstone i det hänseendet att det finns en konsensus. Sen måste man inte älska den lagprodukt som kommer ut ur den där globala konsensusen. Men alltså det är ju inte så att Sverige håller på att skriva sig ut eller in i något särskilt förhållande eller leva kvar i någon slags 80-tal, olikt alla andra, och ingen annan gör det heller. Detta är ju ingenting annat än nonsens, eller festtal, eller panegyrik eller vad vi kallar det för. Låt oss alltså notera att det är mycket komplicerade rättsskydd som framträder i upphovsrättslagen, och det är komplicerat av det, bland annat av det skälet att det rör sig om hundratals paragrafer. Och ska jag sammanfatta det lite kort, det som kan vara intressant, så är det så att mängden av bestämmelser gör att det är svårläst och svårpenetrerat. Det finns alltid ett förklaringsproblem kring upphovsrätten. Men det måste vara så, därför att upphovsrätten bygger på principen att rättsinnehavaren ska kunna kontrollera någonting, sin egen arbetsresultat. Men sen så backar man från den positionen med mängder av inskränkningar just för att kunna öppna för samfärdsel, kunna öppna för bibliotekens verksamhet, kunna öppna för en eller andra. Det där spelet är svårt att förklara, och ja, det finns ett förklaringsproblem kan man säga. Men låt oss notera att detta sker hela tiden, just nu, denna stund som nu är. Så omprövas upphovsrättslagen just för att uppdateras i de här hänseendena, för att hitta till exempel nya öppningar för bibliotek, för tv och radio och för att kunna hantera verkligheten. Alltså den bild som man har presenterat som är något gammalt, konstigt, förlegat, den måste man ju faktiskt vända sig mot. Och den som säger det kommer själv ifrån månen i så fall. Jag tror jag stannar vid det. Ja, några synpunkter.